Jag har ett erbjudande för er. Va? För oss? Ja, självklart. För just er ska jag ha ett erbjudande. För bara 99 kronor ska ni få nästan gratis filosofisk rådgivning av Sokrates. Wow! Vad snabbt! Erik. Det är helt enkelt grej. Ja, men är du säker på det? Är du säker på det? Nu är det dags för del 2 och ska handla om mig, Platon. Okej, vi kollar lite på de här, okej? Ja, jag får det! Ja! Du, vänta, kolla här, har du ljuset? Mm, kolla. Nej! Anna, det kom ut med en idé att det skulle vara så att det finns en... Att om man primtalsfaktoriserar ett tal och sen multiplicerar alla dem med sig självt, så skulle det bli kvadraten. Ja. Och det förstår ju ni själva att det är ju rätt dumt. Jag vill inte förklara, är ni 1% och så. Jag kan ta med, visa på min räknare om du är mer intresserad. Om du, jag har gjort ett program här som kan simulera det här problemet. Det heter binary factorization. Nu är det dags att undersöka vad man kan och inte kan göra i toga. Med mig, Aristoteles. Hallå, okej. Okay. Gör baklängesvolter för ett räcke i tåga. Det funkar hyfsat. Sätt dig där med tåga. Det går inte. App, app, app. Det går visst. Leka kurragömma i tåga! Ja! Vänta! Vänta! Jag vill också... Hör du med? Så här kan vi inte stå hela dagen. Sokrates räknar. Men vad? 1, 2, 3, 4... 6, 7. Och nu kommer jag.
Han är ju inte här! Var är han då? Hallå, hallå. Vi ska se om du går och åka vagn i tåga. Det är jätteroligt! Saker man kan göra i tåga. Gå på teater. Tjush, det börjar. Monty Python's Flying Circus. Fy tusan, vad bra det här är! Ja, det var det bästa jag sett på länge. Alltså, jag har sett bättre. Om man säger så. Dansa på biblioteket i tåga. Kanonkul! Åka piss i tåg, ja! Kanonkul! Full fart! Vi kör vi! Det rör sig. Våning 2, plattor. Nu går vi framme. Bada med studenter i Poseidon i tåga. Men först måste man förbereda sig. Sagt kühl nur, es ist aus. Gabi muss weinen, ihr Herz wird so schwer. Doch Klaus sagt kühl nur, ich will dich nicht mehr. Das Leben ist grausam und schrecklich gewesen.